temat är längtan efter renhet. Jag tycker att en av Bibelns absolut vackraste bilder av den kristna församlingen är den av bruden. Bibeln talar om församlingen som Kristi brud, som lammets hustru. Jesus själv talar faktiskt om sig som en brudgum som går och väntar på den himmelska bröllopsfesten. Och i slutet av Bibeln kan vi läsa om här ordet i Uppenbarelseboken: lammets bröllop har kommit och hans brud har gjort sig redo. Åt henne har givits att klä sig i skinande rent linnetyg. Linnetyget är ju heligas rättfärdighet. Saliga är de som är bjudna till lammets bröllopsmåltid. Jag är förstås medveten om att de här bilderna är kanske inte jättevanliga i kyrkan idag. De låter kanske lite gammaldags, tycker vi av oss. Men jag tror att det är något viktigt att säga till oss. Inte minst när temat är det vi har här idag. Längtan efter renhet. Jag har umgått mycket med en bok i det som heter Andra Korinthierbrevet. Ett av mina favoritbrev, om man ska kalla det för det. Där skriver Paulus till en församling som han har grundat, men som nu lider av väldigt många problem. Interna problem, man har splittring, synd, stökiga gudstjänster. Och som sagt, så har han också kommit på kant med sin egen grundare, Paulus. Och genom hela brevet ska vi av den här våldan som Paulus känner när han ska liksom tala och korintierna till rätta. Han tillrättavisar och uppmuntrar, och han vädjar och försvarar sig. Och som mot slutet av sitt brev så sätter han ord på vad det är som är hans djupaste drivkraft i att få den här församlingen på rätt köl. Han säger så här: jag brinner av iver för er med en eld som kommer från Gud. Jag trolåt er med en enda man för att föra fram en ren jungfru inför Kristus. Det är det som är Paulus uttryck för vad vi som Guds folk har fått för kallelse. Jag trolåt er med en enda man för att föra fram en ren jungfru inför Kristus. Och det är alltså det som jag tänkte tala om idag. När man talar om renhet så blir det den första frågan vad renhet egentligen är. Svaret är inte helt självklart. Det beror också på vilket sammanhang man utgår från. När vi till vardags talar om renhet så menar vi väl för det mesta det som inträffar när vi kliver in i duschen eller när vi har klivit ut ur den och har rengjort oss med tvål och vatten. Vi blir av med vår smuts, blir rena. Så är det. Men det är klart, i Bibeln är det inte främst den typen av renhet som det talas om. Det talas om renhet, det talas väl så mycket om orenhet i Bibeln. Och det handlar i grunden om hur vi förhåller oss till de gränser som Gud har satt upp. Hur vi förhåller oss till de ramverk som Gud har gett oss. Orenhet och synd är egentligen ofta ungefär samma sak i Bibeln. För synd handlar just om det, att överträda det som var Guds ursprungliga skapelsegivna ordningar, Guds bud. Och Jesus han säger så här i bergspredikan: inifrån, från människans hjärta, utgår onda tankar, otukt, stöld, mord, äktenskapsbrott, girighet, ondska, svek, lösaktighet, avund, hädelse, högmod och dårskap. Allt detta kommer inifrån, säger Jesus, och gör människan oren. Så orenhet och synd är i grunden ungefär samma sak. Självklart innebär det också att vi kan bryta ner orenheten i olika områden. Och egentligen det mest grundläggande Bibeln har att säga om det här, det är ju det första budet i 10 Guds bud. Du ska inga andra gudar ha. Du ska inte ha andra gudar vid sidan av mig, säger den nya översättningen. Alltså den grundläggande hållningen att det är Gud och ingen annan som förtjänar att vara högst i våra liv. Det är på något vis själva centrum i på det gamla nya testamentets budskap av hur vi är kallade att förhålla oss till Gud. Och det är när vi överträder den gränsen som synden som konkret kommer in i våra liv. Tyvärr skedde det redan med de första människorna, och det har släpat efter ända sedan dess. Den här viljan att någonstans ifrågasätta att Gud är den högsta också i våra liv. Vi ser det här också i nya testamentet när det talas om orena andar.
orena andar, ett uttryck som bland Jesus använder ganska många, mycket. Och en oren ande, det är helt enkelt ett andeväsen som istället för att tillbe Gud och sätta Herren i centrum försöker få oss att tillbe annat. Kanske till och med den här anden själv. En oren ande, en ande som förleder oss att tillbe det skapade istället för skaparen. Och därför kan man säga att orenhet och avgudadyrkan är också ungefär samma sak. När vi använder någonting av det som Gud har skapat, men missbrukar det genom att ge det en plats som det inte förtjänar. Det är ju så med mycket. Gud har skapat egentligen hela den här världen. Och det gör också att det vi möter i den här världen är i grunden gott, är i grunden rent. Men genom synden och genom att det ibland får fel plats, fel proportioner, så blir det fel också i våra liv. Man brukar tala om tre områden där vi som människor ofta brottas väldigt konkret. Och det är sex, och det är pengar, och det är makt. Men jag tänkte säga någonting om de tre. Jag tror egentligen att sex är någonting av det första som man lätt börjar tänka på när man hör om renhet. Det blir lite missvisande, för som ni har hört nu så renhet är mycket bredare än vad vi gör på det sättet med vår sexualitet. Men det är helt klart också att det är en viktig del av Bibelns undervisning på det här området. Paulus talar om att föra fram en ren jungfru inför Kristus. Nu handlar inte det i första hand om sex, men det är klart bilden är hämtad från relationen och sexualitetens värld. Och det är klart att det är väldigt viktigt att bli tydligare. Det betyder inte att Bibeln anser att sex i sig, eller sexualiteten i sig, skulle vara någonting orent. Tvärtom är Bibeln väldigt tydlig med att det är faktiskt en av bilderna för vår relation till Gud. Äktenskapet och också den sexuella gemenskapen är en slags återspegling av Guds längtan efter gemenskap med oss. Och Gud har skapat oss till sexuella varelser. Så det i sig är någonting helt och hållet gott. I katolska kyrkan är till och med äktenskapet ett sakrament. Eftersom Jesus är så tydlig med att det är Gud själv som fogar samman de som blir ett kött i och med äktenskapet. Däremot är Bibeln ganska klar över att sexuell förening utanför det här förbundet, det är någonting som är utanför Guds plan och i den meningen också någonting orent. Det är ett överträdande av Guds ordningar. Och Bibelns uttryck för det här är otukt. Porneia på grekiska. Och det hör alla vilka ord det har lovats in i svenskan för. Porneia är otukt. Och hit hör egentligen alla olika former av sexuell samlevnad utanför äktenskapsförbundet. I alla fall som jag uppfattar Nya testamentet. Äktenskapet ska hållas i ära och den äkta sängen bevaras obefläckad, står det i Hebreerbrevet. Och Paulus han skriver i första Korinthierbrevet: fly bort från otukten. All annan synd som en människa begår är utanför kroppen, men en otuktig syndar mot sin egen kropp. Man kan säga att poängen med de här uppmaningarna är att vi är skapade för en sak. Sexualiteten har blivit oss given för att vara till välsignelse inom den tanken, den planen. Men när vi använder vår sexualitet utanför de ramarna på ett sätt som den inte har tänkt för, då är det någonting som skadar oss och som också skadar vår gudsrelation. Och det är klart, det här är ett svårt budskap, inte minst i en kultur som går där sexualiteten verkligen lyfts upp på så många olika sätt och i så många olika varianter. Och då kan man intressant att veta att just de här texterna skrivs in i precis en sån kultur. Korinth till exempel var känd för sitt lösaktiga ledare. Man hade som ett uttryck som var att korinta, och att korinta det var att vara allmänt lössläppt i sin sexualitet. Och till just den staden, just den församlingen, skriver Paulus så tydligt och bekräftar att det är inom äktenskapet och ingen annanstans som vi ska ge utlopp för vår sexualitet på det sättet. Och kanske kan man tycka så här att sexualiteten är en fantastisk tjänare när den får fungera utifrån det ramverk som Gud har gett oss. Men den är en riktigt dålig herre. Jag tror att alla som någon gång har brottats med den lockelsen som kan ligga i det här området. Det kan vara lockelsen till otrohet. Att besöka porrsajter på nätet. Att gå in i en tvångsmässig form av onani. Det finns många varianter på det här temat.
Men jag tror att alla ni som känner igen oss där, det är också kraften som finns i att kunna låta sexualiteten bli vår herre istället för vår tjänare. Och här finns en omsorg, tror jag, i Bibeln, att våga tänka helt annorlunda. Våga lägga sexualiteten inom de ramar Gud har gett. Och det kan vi leda in på nästa område, nämligen pengar. Det där finns ungefär 90 olika varningar i Nya testamentet för otukt i dessa olika former. Alltså sex som har gått utanför Guds plan. Det finns ungefär lika många som varnar för girighet, som är på något vis det missbruk som kanske är av pengar i våra liv. Så de står ganska jämnbördiga i Nya testamentet. Jesus själv talar om mammon, girighetens avgud, som den kanske största konkurrenten faktiskt till honom själv. Ingen kan tjäna två herrar, säger han. Antingen kommer han då att hata den ene och älska den andra, eller kommer han att hålla sig till den ene och se ner på den andra. Ni kan inte tjäna både Gud och mammon. En av de saker som jag tycker är skrämmande med det här med mammon, det är att man kan vara precis lika bunden av pengar när man är fattig som när man är rik. Vi har ju tendens, tycker jag i alla fall, att tänka att det är de här riktigt rika, giriga människorna som är problemet här i världen. Och det är klart, man har särskilt ansvar om man har mycket pengar. Men man kan ju faktiskt vara lika bunden av pengar och vilja bli rik när man är fattig. Tyvärr. Om våra tankar och drömmar hela tiden är upptagna om hur vi ska kunna tjäna mer pengar, eller hur det går på börsen, eller hur vi ska bli lyckade i den här världens ögon. Det finns ju många varianter. Ja, då spelar det egentligen inte så stor roll hur mycket pengar vi själva har på kontot. Det är hjärtat som den här striden utkämpas. Och om vi är fullt sysselsatta med att jaga efter mer, då har vi någonstans en utmaning med mamma. Självklart är det så att i den rika delen av världen som vi tillhör, så finns det en unik typ av frestelse när det gäller mammon. Och jag tror att den frestelsen handlar ganska mycket om att vi är vana vid att inte behöva vara beroende av någon annan. Det tror jag är ett av de stora problemen i vår del av världen, den rika delen. När man liksom har sitt på det torra materiellt sätt, så dras man liksom inte in i den här ganska nyttiga lektionen av att vara helt och hållet beroende av Gud på samma sätt. Jag vet inte om någon känner igen sådär. Självklart så står jag inte här och idealiserar fattigdom. Det är enligt Bibeln någonting negativt att vara fattig på det sättet. Men det finns också en slags flytande skala där det börjar tas om en andens fattigdom, som är mer av att se sitt behov av någon utanför mig själv. Att veta att de där kan ibland gå in lite grann i varandra. Det är olika saker att vara fattig när det gäller pengar, att vara fattig i anden. Men ibland kanske den materiella fattigdomen kan hjälpa oss att inse att vi behöver någon utanför oss själva. Någonting som inte alltid är självklart hos oss. Så kan jag börja tänka när det gäller pengar och när det gäller vår kultur. Jag tror också att det är de viktigaste skälen att det gamla nyhetsmöten talar så mycket om givande. För jag tror helt enkelt att givandet i sig är en gåva till oss människor. Att vi behöver givandet som en hjälp att bryta oss loss ur det grepp som pengarna har och så lätt får ur våra liv. När vi ger så får vi hjälp att bryta den mannens grepp. Och Jesus säger som sagt att pengarna allt för ofta är hans huvudkonkurrent i våra liv. Och det måste ju stå för någonting. Så talar vi om ett tredje område där jag tror att vi ibland frestas att låta någonting gott som är ett medel förvandlas till ett mål, och då är det inte det gott längre, och det är makt. Jag tror inte vi kan säga att makt i sig är inte någonting negativt. Ordet makt har ju väldigt negativ laddning ofta, därför tycker jag att det låter så. Men om man är helt ointresserad av makt, då undrar jag lite grann vad som rör sig i ett liv. För då tänker jag så här, då har man inga visioner, inte någonting som man anser vara värt att sprida vidare. Om man inte har något intresse av makt, då vill man inte heller sprida någonting vidare. Vi använder ju heller inte aldrig för makt, det är inflytande. Och kanske är det så att vissa av dem som
inte ser någon form av makt i sin mun, ändå är ganska intresserad av att få inflytande. Att få ha lite koll, få veta vad som händer, få vara med och säga sitt. Det tror jag de flesta ändå är intresserade av. Men återigen tror jag att det är makt som är pengar och sex. Att makt är en helt okej tjänare. Men en ganska usel herre. Det finns ju få saker som är så jobbigare för en människa som att uppleva maktlöshet, att vara i händerna på andra personer eller krafter utan att kunna göra något åt sin situation. Men lika uppenbart är det att när makten blir det överordnade målet, när vi söker makten för dess egen skull, då är vi ganska illa ute. Det finns få saker som är så obehagliga som en människa som inte visar någon hänsyn mot andra, som kliver över lik för att få del av den här makten, det inflytande som han eller hon har begärt till. Det är också två saker som har fördärvat den här världen så mycket som den typen av maktmänniskor. Men här tycker jag att det blir viktigt att se att Jesus är en alternativ väg. Inte ett förakt för makten, hävdar jag i alla fall. Jag skulle säga att Jesus ganska tydligt erkänner ett gott maktutövande. Men han säger också att det behöver ske genom att vi tjänar. Och den makt som Bibeln talar om bygger ju alltid på att vi också själva vågar kapitulera från första platsen och sätta Gud där. Det är ju det som den makt som Jesus talar om kan få flöda fram. En tjänande makt och en makt som faktiskt har Jesus som nummer ett. Här fanns det här tre områden som man i hela kyrkans historia har brukat lyfta fram. Att här är det många som har det svårt och här är det många av oss som brottas med saker. Självklart finns det också andra områden som Bibeln lyfter fram. Till exempel när vi pratar med varandra. I Efesierbrevet skriver Paulus så här: otukt och all slags orenhet eller girighet ska inte ens nämnas bland er. Det anstår inte de heliga. Det är det vi nyss har talat om. Men så lägger han till: inte heller passar sig fräckt eller oförnuftigt prat eller tvetydiga skämt. Tacka istället till Gud. Jesu bror Jakob, han skriver på samma tema: tungan kan ingen människa tämja, ostyrig och ond som den är och full av dödligt gift. Med den välsignar vi Herren och Fadern, och med den förbannar vi människorna som är skapade till Guds avbild. Från samma mun kommer välsignelse och förbannelse, så får det inte vara, mina bröder. Jag skulle vilja träffa den människa som inte utmanar mig. Kanske är det här ett område som präglar våra liv väl så mycket som pengar, sex och makt. Renhet i Bibeln har också väldigt mycket med vilka influenser vi låter oss påverkas av i samhället runt omkring oss. Älska inte världen, inte heller det som är i världen. Det är Johannes som skriver det i sitt första brev. Om någon älskar världen, säger han, finns inte faderns kärlek i honom. Till allt som finns i världen, köttets begär och ögonens begär och högmod över livets onda, det kommer inte från fadern, utan är från världen. Jag kan tänka att det här är en oerhörd utmaning när det gäller just de här intrycken vi får hela tiden genom olika medier, tv, film, musik, internet, you name it. I delar av kyrkan har man ju blivit lite bränd av att man kanske alltför lättvindigt har avfärdat sådana saker som någonting negativt, typ kulturen är ond. Periodvis har det varit så i delar av kyrkan. Man har kommit med ganska frikostigt med förbud som nog ofta snarare har motverkat sitt syfte. Samtidigt måste jag få ställa frågorna. Vad gör du med mig att jag matar mig med den eller den tv-serien varje dag eller varje vecka? Vad händer med mina tankar när jag utsätter mig för det språket, de våldscenerna, den typen av relationsdrama? Det är rätt uppenbart att det finns en kraft i de sakerna. Jag tänker att en stor del av den underhållning, eller det här personliga ordet förnedrings-tv som kom för några år sedan. Jag vet inte om det är något vi känner oss hemma i, men
Jag tror vi alla har hört uttrycket. Det som vi kan möta en vanlig lördagkväll i tv. Nu är det en värld som också ibland vädjar till att vi tänjer på våra egna gränser. Man släpper på sina spärrar på ett sätt som man kanske efterhand själv ångrar. Jag tänker också på detta med att lägga ut bilder på sig själv på nätet, mer eller mindre påklädd. I ett ögonblick av kanske inre osäkerhet eller grupptryck. Och så är man på något vis i händerna på en ganska obarmhärtig värld. Och det går inte att göra om det man har gjort. Ännu ett exempel på en god tjänare, media, absolut. Men en ganska obarmhärtig herre ibland. Och visst måste vi få tala också om det när vi talar om renhet. I mitt liv så har mycket av kampen kring det här stått kring musiken. Flera av er har hört mig dela det förut. Jag lyssnade under ett antal år ganska mycket på den musik som gjordes på 60-70-talet med allt vad det innebar av sökande och prövande och värderingar. Efter ett tag så märkte jag att det ganska ofta uppstod en viss spänning mellan de texter som jag lyssnade till och den mästare som jag bekände mig till. Det blev liksom inte riktigt rimligt att gå från en bönestund tillsammans med Jesus för att direkt börja lyssna på orgasmsekvensen i den sättet Hold Out of Love. Jättebra låt i för sig, men någonstans så skar det sig lite. Eller Jimi Hendrix skildring av det kulta i Voodoo Child. Han beskriver hur han också med sin uppväxt kom från en voodoo-kultur. Eller det här nästan lite gulliga exemplet med Beatles hyllning av droger i Yellow Submarine. Man sjunger med Ringo, we all live in a yellow submarine. Och det får man gärna göra, men man ska ändå veta att det är slam för en knarksil. Detta är ord, Yellow Submarine. Det fanns mycket i den musiken och den världen som jag märkt att i mitt liv så behövde jag hjälp att dra vissa gränser. Och jag står inte här och säger att alla ska sluta lyssna på Beatles. Får ni gärna göra. Men om kallelsen till renhet ska få någon betydelse för oss så måste den rimligen få landa i vår egen vardag. Och det är egentligen det jag försöker säga. Vad påverkar din vardag på riktigt? Ja, men låt då också Jesus påverka de områdena på riktigt. Och för oss alla gäller Paulus uppmaning till Filipperna. Allt som är sant och värdigt, rätt och rent, allt som är värt att älska och uppskatta, ja, allt som kallas dygd och förtjänar beröm. Tänk på allt sådant. Inte heller de riktiga inre orden i vår kultur. Dygd är väl nästan ett fult ord. Det kanske inte behöver förvåna. Det finns naturligtvis bara en person som har kunnat leva upp till den här uppmaningen fullt ut, och det är Jesus själv. Hos Jesus kan vi på punkt efter punkt se hur den här kallelsen till renhet ser ut när vi får liksom 100% genomslag. Tyvärr för att det inte gäller någon av oss. Men det gäller för Jesus. Jesus levde i allt han gjorde efter det första budet, om vi börjar där. Det var ju Jesus Gud. Men under sitt liv här på jorden kan jag också se att han hela tiden vände sig till sin himmelske fader i bön. Och precis innan sin himmelsfärd bekänner han inför sina lärjungar att åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Återigen, makt kan ju rimligen inte vara till ont om Jesus har all makt. Och ändå så kan vi läsa gång på gång i evangelierna att Jesus, han hade all makt, men han missbrukade den inte. Han överträdde aldrig någon av Guds gränser. Och vi kan också se att Jesus är ni på det sättet att han föll aldrig i synd. Han var frestad i all storm, men utan synd. Det betyder inte att Jesus var världsfrånvänd i största allmänhet, glädjelös eller mesig. Vi kan se gång på gång att han var väldigt frimodig när det gäller att ifrågasätta de ordningar som var instiftade av människor. Han retade upp sin samtid ganska rejält just genom att han överträdde de påbud som människorna runt omkring honom tog för givna. Däremot kompromissade aldrig Jesus med vad Herren hade sagt.
kan i bergspredikan läsa att Jesus flera gånger utmanar traditionella tolkningar av buden i Gamla testamentet. Men han säger aldrig att buden i sig var fel när de gavs. Till exempel så talar han om äktenskapet som vi var inne på tidigare. Och han uttrycker det som till och med lärjungarna själva tycker att han tar i för mycket. Den som skiljer sig från sin hustru av något annat skäl än otukt och gifter sig med en annan, han begår äktenskapsbrott, säger han. Han på något vis skärper snarare buden än ifrågasätter dem. Och han gör sig ganska obekväm på kuppen. Men han leder som han lär. Det ska han veta. Jag tror inte någon av oss behöver tvivla på att som efterföljare till Jesus har vi blivit kallade till renhet. Det betyder inte att vi har blivit lämnade ensamma med den kallelsen. Jesus själv har lovat att han vill hjälpa oss att bli mer och mer lika honom. Först och främst tror jag att han gör det för att ge oss motivationen till nytt sätt att leva. Han vill helt enkelt börja inifrån och ut. Anpassa er inte efter den här världen, skriver Paulus, utan låt er förvandlas genom sinnets förnyelse så att ni kan pröva vad som är Guds vilja, det som är gott och fullkomligt och som behagar honom. Alltså förvandlingen sker inifrån och ut genom Guds ande i oss. Om kallelsen till renhet bara hade varit ett krav utifrån, då skulle det rymna stått förvandla er. Kavla upp armarna, lyft er i håret. Men det står inte, det står låt er förvandlas. Då tänker jag att det betyder ge Guds heliga ande det utrymme som man behöver för att kunna förvandla dig, för att kunna förvandla dig. Det blir mer och mer lik Jesus. Självklart är det samarbete. Gud tränger sig inte på det sättet. Han vill att vi ska samarbeta med honom. Men det är han som gör jobbet. Det är han som skänker oss renhet. Jag avslutar med att läsa en berättelse om Jesus sätt att liksom dras in i det här livet efter hans vilja. Och det är en känd berättelse i Johannes 8. Tidigt på morgonen kom han tillbaka till tempelplatsen. Allt folket samlades omkring honom och han satte sig ner och undervisade dem. Då kom de skriftlärda och fariserna fram till honom med en kvinna som hade gripits för äktenskapsbrott. Då ställde henne mitt framför sig och sa: Mästare, den här kvinnan greps på bar gärning när hon begick äktenskapsbrott. I lagen har Mose befallt oss att stena sådana. Vad säger du? Detta sa de för att snärja honom och ha något att anklaga honom för. Men Jesus böjde sig ner och skrev med fingret på marken. När han stod kvar och frågade honom, reste han sig och sa: Den som är utan synd må kasta första stenen på henne. Och han böjde sig ner igen och skrev på marken. När de hörde detta gick de därifrån, den ena efter den andra, de äldste först. Och han blev lämnad ensam med kvinnan som stod där. Jesus reste sig upp och sa till henne: Kvinna, var är de? Har ingen dömt dig? Hon svarade: Nej, herre, ingen. Då sa Jesus: Inte heller jag dömer dig. Gå och synda inte mer. Att Guds önskan när det gäller renhet, det är inte att döma oss, utan att få upprätta oss. Och han vill verkligen upprätta oss. Jag tycker den här berättelsen om äktenskapsbryterska, den visar så tydligt att det är i mötet med Jesus, med hans nåd, som vi kan få förvandlas på djupet. Kanske också att det är då vi vågar gå i närkamp med de här ganska brännande frågorna. Ganska svåra frågorna som jag vet att jag har varit inne på. Inte än jag dömer det, säger Jesus. Men han säger också: Gå och synda inte mer. Jag tror att längtan efter renheten kommer som en följd av vårt personliga möte med Jesus, med Gud själv. Och därför tror jag att bönen för oss ofta behöver att vi ska få det mötet. Vi får det ju genom hans ord. Och att läsa Bibeln är en väldigt viktig del av den processen i våra liv. Men också be om ett personligt möte med Herren där vi kan få bli förvandlade i grunden. Det är faktiskt den här kallelsen till renhet.
blir en befrielse snarare än en tung börda. Och när vi kommer till Jesus för att be om den rening och den förlåtelse som vi behöver och som bara han kan ge, men då får vi också ta fasta på de löften som han har gett oss i sitt ord. Och jag vill läsa två av dem som avslutning. Kom, låt oss gå till rätta med varandra, säger Herren. Om era synder är blodröda, ska de bli snövita. Om de är röda som schalakan, ska de bli vita som ull. Och i första Johannesbrevet. Om vi bekänner våra synder, är han trofastig och rättfärdig, så att han förlåter oss våra synder och renar oss från all orättfärdighet. Med de löften i ryggen kan